Herr marknadsknallen Eriksson, han är en ståtlig kar. Med sina 120 kilo han på vägen far. För att sälja sina varor som man hem från Polen tar. Och pengarna från dagens kassa rakt i fickan drar. Och allting har han varit ifrån skojare till präst. Och supa kan han göra till vardag som till fest. Han med sitt breda leende på marknadsplatsen står. Där skojar han med damerna och frågar hur det går. Han spelar så på travet och drar största vinsten hem. Då bjuder han sina vänner på en flaska 75. Och vidare går färden så till storstadens hotell. Där äter det sin fläskfilé och svänger sin butelj. Herr marknadsknallen Eriksson, han älskar alla barn. Han skänker den presenter som man bak i bussen har. Och en ting är jag säker på om jag till himlen kom. Då vill jag få sällskap av den glada Eriksson. För då vill jag få sällskap av den glada Eriksson.